Theodor Niederbach är det som kliver ut. Två mål har han gjort den här säsongen. Född 0-2 ställs nu mot Viktor Fast för att ge Frölunda ledningen 1-0. Och visst gör han det! Fint läge för Alvarez innan Rifalk kan lägga på. Han kommer inte riktigt till. Den 4,5 minuter kvar. Det gör han bra. Niederbach där. Han lämnar riktning in med en motfarligt område där i. Pucken i mål! Pucken i mål! Det såg ut som att Carrera hade den. Frölunda kämpar, sliter och får nog. Väldigt fint försvarsarbete. Det är bara en anfallszonen här också. Larsson är där och vispar och försöker få pucken till Niederbach. Lyckas med det. Där kommer det 1-2 och det är ett vackert mål. Inte! Pucken är i mål! Det är kvitterat, det är 3-3, Lassinantti.